Okej, sjunde filmen om kampen om fluxkristallen. Här är någonting viktigt, hur man levlar. Om vi läser här under tärningarna. Om man slår tre lika och högre än färdigheten som man använder så levlar man. Det betyder att när man slåss mot ett vildsvin och kanske använder enhandsvapen för man är jägare. Och lyckas slå tre lika, nu blev det inte tre lika. Men säg att man slog 4-4-3-4-4-4. Då har man slagit högre än det man har i färdigheten. Och tre lika. Då ökar man från 2 till 3 i enhandsvapen. Då får man ta sin penna och skriva i det. Så att man blir mäktigare och mäktigare. Och kan göra häftigare och häftigare saker. Det kan ju ibland verkligen vara värt att betala fluxkristaller för att få levla. Det är nämligen också så att om man har nått nivå 5 i någon av sina färdigheter. Det finns de fyra där uppe. Och sen varje besvärjelse är sin egen färdighet som man kan levla här också. Slänger man bort besvärjelsen av någon anledning så börjar man om på noll. Eller börjar man om på startvärdet här i färdighetsvärde. Kommer man upp till 5 i något färdighetsvärde så blir man hjälte. Eller om man har 2 stycken med värde 4 då är man också hjälte. Då finns det lite bonusar man kan få. Men då återkommer jag till i nästa video. 3 lika gör att du levlar. Det vill man göra.